allesammans och varmt, varmt välkomna ska ni vara till en ny video idag här på YouTube. Innan vi tar oss in i det här karriärläget i den här Transfer Window Challengen som vi idag ska göra. Det är alltså en video bara i den här challengen. Och innan jag berättar vad det innebär så lyssna på det här. Ni måste gå ner på länken i beskrivningen och rösta på det nya karriärläget. Vilket lag vi ska vara av de här lagen som just nu visas på skärmen. Jag vet inte om just nu eftersom att jag spelade in detta en dag innan. Men rösta alltså på ditt lag som du vill vi ska köra ett karriärläge med. Och anledningen att vi gör ett nytt karriärläge är att vi helt enkelt måste försöka jobba med att få upp viewsen, få upp intresset på den här kanalen. Jag kommenterar ju och jobbar med YouTube samtidigt och därför är det väldigt viktigt för mig att liksom få igång min kanal igen, för den är ganska död. Och jag tror att vi måste gå tillbaka till grunden, hitta det vi hittade i somras när vi körde Roma karriärläge. Liksom vi fick så jävla feeling och alla ni älskade det, och då körde vi ett bättre lag med större spelare, med större värvningar. Och det är väl det jag vill få tillbaka lite. Men så vi kommer inte lägga bort med Malaga karriärläge som vi har kört en hel del, utan det kommer istället lite längre videor av dem. Då kör vi kanske en halv säsong eller en hel säsong som jag lägger upp då någon gång i veckan. Men det här stora karriärläget som jag pratar om, ja, det kommer komma videos flera gånger i veckan, typ 3-4. Och den första episoden kommer nu på lördag, så hypa upp inför det. Alltså spänn era bågar, hypa och liksom känn kärleken. Om ni är super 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 taggade på ett nytt karriärläge, så gå in och rösta på strawpollen vilket lag du vill ska köra med. Och tumma upp den här videon för det är Transfer Window Challenge. Och tumma även upp om ni vill ha mer av detta, för nu går vi rakt in i det. Och vad är egentligen det här för något då? Jo, för er som har missat, så jag har gjort såna här videor med Olle, med Jevanders. Jag kan göra med fler, men då måste ni skriva vilka ni vill ska köra med. Men det handlar om att jag tar ett lag och på försäsongen, transferfönstret, så ska vi bygga upp det bästa laget, den bästa startelvan som man kan få. Syftet är väl att ni också ska få lite tips på hur man kan värva spelare, vilka jag hade värvat som manager för ett lag. Och idag så har vi alltså valt att vara Real Madrid. Och de här försäsongsturneringarna blir ju extra viktiga då nu när vi liksom behöver pengarna. Så vi tar den här turneringen, för den är lite enklare än den andra och det skiljer inte mycket pengar. Men Svanis, kommer du inte spela någonting med det här karriärläget då? Det är klart som fan vi kör! Vi kommer faktiskt köra en match. Och så har jag alltid gjort, att vi kör övergångarna, vi får det laget jag vill ha och sen kör vi en match, vi testar laget. Ja, jag råkade ju trycka i den där så vi hade 300 miljoner övergångsbudget. Vi tar bort den och så, vi startar om det, men ja, vi kör liksom därifrån. Så det här är vår verkliga budget, 188 miljoner och 469 000 i lönebudget, vilket är en okej summa. Det är ju bland de bästa på FIFA egentligen. Jag tror PSG kan ha lite mer. Jag kommer snart gå in och visa er vad jag vill ha i laget, vilka spelare jag vill ha in. Innan vi gör det så ska vi bara ta en titt på laguppställningen och så ska jag säga till er vad jag skulle vilja förändra i det här laget. Och det jag tänker på är att Bale har inte presterat, han är skadebenägen, han är, alltså han... Han håller inte. Även fast han är bra ibland och avgjorde Champions League-finalen, så jag skulle kunna byta ut han. Och det är det jag tänker göra. Vi har Benzema, vi har Vasquez. Jag tänker så här, Asensio är ju en spelare vi ska ha där ute definitivt. Eller då alternativt vår nya spelare Vinicius Junior. Men Benzema ska ut. Vi måste ha ny anfallare, vi måste ha ny ytter. Vi får se om vi säljer Bale. Om vi får ett bra erbjudande, ja då ryker han. Annars så får han sticka. Eller vad fan sa jag? Annars stannar han. Men jag tycker vi ska våga vara offensiva med Real. Därför så kör vi en offensiv spelare istället. Och då tänker jag att vi kommer behöva byta ut Modric så snart som möjligt. Men vi kanske inte säljer han, för det känns orealistiskt. Vi får se, vi kanske säljer Casemiro eller Kroos. Men vi behöver en ny offensiv anfall. Offensiv mittfältare, Svanis. Nu får du fan täppa igen munnen och kleta igen käften och pungan. Alltså försvaret kan man inte säga så mycket om. Vi har Marcelo, vi har Ramos, vi har Varane, vi har Carvajal. Och grejen är så här att vi plus det har den näst bästa potentiella högerbacken i hela spelet. Och det är Odriozola. Han har typ overall, eller potential 89. Så att vi behöver inte göra något i försvaret. Men det är så här jag tänker nu. Vi går in och visar er vilka spelare jag lägger upp på övergångslistan.
och sen vilka jag vill köpa. Så jag satt ut Llorente på övergångslistan, jag satt ut Ceballos, jag har tagit ut Isco. Nu blir ni frågande, varför gör du så, Svanis? Det är för att jag, alltså på riktigt, om jag hade tagit över Real Madrid efter allting som har hänt, efter all, liksom ni vet, det sätter sig i huvudet det här med Isco, för att han har inte fått speltid fast han är förtjänad att få det. Och han, ja men jag vet inte, han har ju pekat fuck you mot publiken och det har blivit stora skriverier om det i tidningar i Madrid. Så att jag tror att Isco mår bäst av att flytta utomlands bort från Real Madrid. Jag funderar på att plocka tillbaka James Rodriguez för att sen sälja honom, men det kostar 3 miljoner, men vi tjänar ju på det i längden. Så fan, vi måste vara lite fräcka. Vi gör det, vi testar. Vi kanske inte kan lägga ut här nu, men vi hoppas det. Sätt på övergångslistan. Jajamän, det kan vi. Fan vad fint då. Ja, det är snyggt. Det kan man ju inte på riktigt göra på det viset direkt, men det är nice. Bale har vi satt in på övergångslistan och Benzema. Jag kommer att simulera nu fram en hel del i den här försäsongsturneringen, så vi får cashen, vi får lite bud på våra spelare. Och sen när jag vill lägga en första bud på en spelare, då visar jag vilka andra alternativ jag har och vad jag vill få in i laget. Benzema, 2 mål. Luka Modric får vi bud på till Barcelona. Det är allt för overkligt. Jag kommer inte gå liksom hur overkligt som helst. Vi har fått ett bud på den här spelaren Llorente på 21 miljoner. Det här är bra pengar. Och tänk på att det är start 11 nu framförallt. Vi behöver inte tänka så mycket på backups. Så att, ja tack. Fan, kom nog, jag sa nyss att jag aldrig skulle sälja någon till Barcelona. Och så får vi det här budet på Gareth Bale för Barcelona. Jag ska tänka på det här, men nu vill jag visa er vilka spelare jag vill köpa. Och vi börjar med de absoluta offensiva kvaliteterna. Jag har bara tagit ut dem nu, inga andra spelare. Så, min priolista är ungefär så här, helt enkelt. Förutom då Kane. Så att Neymar är den första jag skulle vilja ta in. Och det var det jag tänkte med Bale, att man skulle kunna försöka få in Bale i en sån här affär, så det blir billigare att köpa Neymar Junior eller någon annan av de här spelarna. Sen tänker jag, Hazard är också, alltså han ryktas ju också, båda de här två ryktas faktiskt till Real Madrid. Och också snackat som Salah till Real Madrid. Så alla de här tre värvningarna är på ett och samma vis verkliga. Sen så kan ju vissa vara mer verkliga än andra, men Neymar hade ju varit skitkul att få in en liksom stomme. Kane tänker jag framförallt att det är liksom en jätteanfallare. Och vi behöver en anfallare, en renodlad striker. För det här kommer bli en yttermittfältare. Så nu ska vi se vad Neymar och hans jävla agent vill säga till oss. De vill ha en forward, erbjud annan position. Ja, men då kan vi ju erbjuda Karim Benzema till Paris Saint-Germain. 125 miljoner plus Karim Benzema. Det här kan vara ett jättedåligt beslut. De vill ha 198 miljoner plus Karim Benzema. Alltså ni märker ju att Neymar är en fruktansvärt dyr värvning. Och alla ni som vet så älskar jag ju Neymar, vilket suger, eftersom att jag verkligen vill ha den här spelaren just nu. Vi gör så här, vi återkommer till Neymar. Vi har inte råd med han just nu. Vi får se vad som händer. Men jag kommer faktiskt gå in och förhandla med Bale. Vi måste ha pengar. Barca är ju riktigt, eller Neymar var riktigt jobbig att förhandla med. Så att vi måste ha cash. Oj! Jag säger vi vill ha 100 miljoner, så de bara okej, vi förstår, vi kör på. What the fuck, han är värd 50 miljoner ungefär. Vi får han för dubbelt, ja men 56 är han värd. Vi får han för dubbelt så mycket ungefär. Ja, så åker vi ut i kuppen mot City. Oh. Bale är såld, come on. Nej. Han är i alla fall såld, vi har 94 miljoner in i kassan. Oh. Otroligt. Ja, just det. Vi har inte ens sålt James Rodriguez eller Isco. Hallå, vi kommer få cash. Vi går nu in och signar upp den här jävla Neymar Junior. Jag vill ha han. Och vi kan nu lägga ett nytt bud på han. Det kommer bli dyrt. Det kommer kosta oss mycket pengar. Men det är värt det. Vi vill inte göra något spelarbyte nu, för att det kommer att, alltså vi kommer få in mer pengar om vi säljer dem istället. 150 miljoner, vi var inte i närheten av att klara av en sådan typ av förhandling senast. Om de säger ja nu så är vi väldigt nöjda. Men det gjorde de ju såklart inte. 190, 185, det här är mycket pengar. De borde fundera på att tacka ja till det här. Och nu får vi ett bra, det där är skitbra. Så kolla vad lik Neymar är på spelet. Och det där är så fint alltså. 3 miljoner då, alltså vad är detta för något? Ja, äntligen. Vi får i alla fall ett accepterat bud. Och Neymar är i vår klubb. Så den värvningen är riktigt sjuk. Det betyder att han kommer in rakt på den här positionen. Ska vi se, då har vi Neymar Junior, 92 rated. Och
då vet vi att han är 5 star skill moves, 5 star weak foot, 26 år gammal, har 93 potential, riktigt fin värvning. Men vi kommer fortfarande att behöva sälja Benzema, vi kommer att kunna sälja Mariano, vi kommer kunna sälja Isco, vi kommer kunna sälja Ceballos. Sen så har vi också spelare som Rodriguez som ska säljas. Vi har fått bud på Nacho, vilket är riktigt kul. Liverpool som vill ha honom, och jag kommer gå in och förhandla, så får ni veta sen om han säljs. Fernandes är såld, vi sålde han för ungefär 29,5 miljoner. Där kommer ett bud på Ceballos, så vi kommer att förhandla det också, men så småningom acceptera. Vi säljer två spelare där, Ceballos och Llorente, vilket är skitbra. Vi ska se hur mycket pengar vi har nu egentligen. Vi har i kontoret på övergångsbudget 157 miljoner utan lön. Betyder att vi kan ha runt det här 130 någonting. Så vi ska in nu och försöka byta någon spelare, för att vi får inga bud på dem. Så att vi måste försöka göra någonting själva för att få någon rullians i det hela. Och mitt mål är alltså helt enkelt att få in Harry Kane. Det hade varit en supervärvning, en sjukt bra värvning för vårt Real Madrid. Vi prövar att byta mot James Rodriguez, men ni får jättegärna skriva vad ni tycker om Real Madrid och vad ni hade valt för spelare, för anfallare att ta in i ert lag om ni hade varit tränare för Real Madrid. För att jag ska faktiskt gå in också, om inte det här går i hamn, pröva också med Dybala. För Dybala är också en spelare som man skulle kunna ta in. Har hamnat lite i skuggan nu efter Ronaldo, så att och då går jag på 85 miljoner plus då James Rodriguez. Jag är ganska nöjd med den affären faktiskt. Men när jag själv såg Dybala så blev jag jävligt sugen på att köpa Dybala. Han kan spela kom, men han kan spela anfallare också. Jag vet det till 100%. Han är också en anfallare. Och på något sätt får vi mer kemi. För tänk om vi har Dybala, Neymar och Vinicius Junior. Alltså det är brassar och argentinare över hela fältet. Vi kommer att byta han här istället då mot Isco, som vi också vill få bort. Isco, går de med på? De går med på det. Då kommer vi att lägga ett bud, ett nytt bud, för vi kan inte betala 100 miljoner plus Isco. Isco är för jävla mycket mer värd än så. Vi skulle kunna ta ned ännu mer, men 75 miljoner kommer de att acceptera. Som jag sa, och vi har alltså Dybala på häng. Fan, jag är sugen på att ta in båda de här spelarna faktiskt, nu. Alltså helt seriöst, detta är verkligen inte den verkligaste värvningen, men jag blev jävligt sugen på Dybala alltså. Och som vanligt så har de ju ganska dyra löner de här spelarna, så vi måste försöka ta bort lite bonusar. För det har ni varit väldigt bra på att säga till mig, Svanesram, att jag måste bara, alltså jag kan inte lägga hur mycket som helst. Och det här ser bra ut. Det här ser bra ut. Två, alltså det är en billig lön alltså. Det är en väldigt billig lön. Ni såg, vi fick betala typ 400 miljoner eller 400 000 euro för Neymars lön. Och det här ser bra ut. Och de godtar 1,8 miljoner. Jag är jättenöjd, och då har vi nästan råd med Harry Kane. Swanies Army, vilken värvning. Boom, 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 alltså fan vad kul. Det är bara, men jag menar det här samarbetet liksom. Det här, nu tänkte jag säga kurdinariska, så här kryddor liksom, kurdinatiskt. Oavsett så är det här en fantastisk värvning, och Paulo Dybala som hamnat i skuggan av Cristiano Ronaldo är nu kommen till laget. Och min tanke är ju att vi sätter han där, så kör vi på Benzema där, eller så kör vi på en annan striker där. Vi går in direkt nu och kontrakterar Harry Kane om vi har råd med han. Det är inte säkert, men om vi inte har råd med han nu, då får vi ytterligare en chans sen. Så att vi måste göra det så tidigt som möjligt, för annars går övergångsfönstret slut. Och så kan vi inte köpa han. Alltså det här kommer vi nog inte ha råd med, Svanesram, men jag lovar, vi kommer inte ha råd, för vi ser, nu är vår budget slut. Och då kan vi inte ge någon bonus, och han vill säkert ha det. Han godtar! Utan bonusar! Och är det Joakim Löw? Vad fan gör Joakim Löw i Spurs? Har jag missat någonting nu? Eller är Joakim Löw, alltså Tysklands förbundskapten, har han någonting med Spurs att göra? De har ju säkert gjort en agent som liknar honom. Alltså, what? Ja, snacka om bra lag. Benzema, Vasquez, Junior, Asensio på bänken, Vallejo, Odriozola, Navas. Och vårt lag med Kane, Modric, Neymar Junior, Dybala. Jag funderar dock alltså på att man ska göra så här.
Vi sätter Casemiro där ute. Vi drar upp Dybala där. Och på kanten så kör vi helt enkelt med Asensio. För att få lite mer. Alltså Dybala passar bättre där, jag tror det. Jag tror Kane är bättre med Dybala bakom sig. Neymar Junior där. Asensio, vi behöver speed där. Och om Modric passar inte på offensiv anfall. Eller offensiv mittfältare. Det tror jag inte. Vi får ett bud på Carvajal. Jag vill inte sälja honom. Jag tycker det är en bra spelare att ha i laget. Som sagt, vi behöver ingen ytterback. Vi har Odriozola bakom honom. Jag har simulerat nu ända till deadline där. Jag har inte fått ett enda bud på någon spelare. Det betyder att vi i detta läge kommer att försöka byta någon spelare. Med tanke på att vi helt enkelt inte kunnat göra någonting annat. I nuläget har jag inga bra alternativ på andra mittbackar. Därför så har jag tagit fram två stycken mittfältare. Som kan vara framtida stjärnor. Jag är så otroligt intresserad av Milinkovic-Savic. För det har det snackats om på riktigt också. Att Savic skulle kunna vara ett alternativ för Real Madrid i framtiden. Och jag tänker att Benzema kan väl sticka dit. Snälla någon, kan de? De vill inte ha han. Okej, erbjud annan position. För vi måste erbjuda spelare här. Okej, Vasquez skulle vi kunna byta mot Savic. Och det borde de ju gå med på det. Vi är intresserade av Vasquez. Herre Jösses Amalia Samelia alltså. Det handlar ändå om att värva spelare. Jag valde Casemiro nu. Vi kommer ändå få in en mittfältare nu. Nej, de vill ändå inte ha Casemiro. Okej, vi kommer nog inte kunna köpa han här med all största säkerhet. Vallejo då, är de intresserade av honom? Ja, det är de. Men vi kommer inte ha råd med de pengarna de ger här. Alltså vi skickar det buret. Om de accepterar så gör de det. Men de blir arga och så är det slut. Så matchen vi kommer köra i Champions League mot Roma. Och nu får ni jättegärna skriva i kommentarerna vad ni tycker om det här laget. Jag är nöjd med att vi fick in Kane och Neymar. Bale, eller Dybala, visst man hade kunnat skita i han. Men det är en så pass bra spelare. Men jag fick lite fling i huvudet där. Så jag hade lätt kunnat skita i honom. Just nu i slutet så blev det så att vi inte fick råd med någon direkt. Vi fick inga bud på Benzema. Vi fick inte något bud på Vasquez. Alltså vi fick inte så mycket bud i slutet. Då är det svårt att göra mycket med tanke på att de här tre spelarna är otroligt dyra. Dock är jag nöjd med att jag fick in de här tre spelarna och fick ändå behålla Kroos, Modric, Casemiro. Det var starkt. Även då Benzema. Ultimat, 5 minuter, regn. Nu kör vi. Samtidigt kan man försvara mina värvningar med tanke på att Real Madrid har ju haft problem just offensivt i anfallet. Här kommer bollen upp och till Dybala. Paulo Dybala tar in i mitten. Letar efter skottytan. Skjuter också. Ingen på returen. Neymar Junior. Jag är så taggad på att dra ett stort karriärläge nu med ett stort lag. Alltså fan vad kul det kommer bli. Ja, Kroos skjuter. Neymar Junior släpper vidare för Kane. Kane släpper tillbaka till Neymar. Neymar tar in mitten och passningen är så bra. Och skottet är fantastiskt. 1-0 i matchen. Och det är Dybala. Gå ut mat. Och det här var ju inte svårt. När vi har de här spelarna i laget, då räcker det att skjuta. Trycka på knappen så sitter den. Roma gör 1-1. Nu ska jag inte snacka om att det var enkelt. Men det har varit en mer enkel match än vad det brukar vara med tanke på att vi var så bra spelare. Men fan. Harry Kane. Ja, gör det där bra. Fina finter. Skickar upp den då. In i mitt. Aj, de har ju växt in i matchen. Nu är de ju bra. Bollen kommer ut mot El Charavi. In i mitten. Åh, Carvajal. Fan. Kom igen nu, Svani, för helvete. Bollen kommer in. Nej, inte Zeko. Bollen skickar upp så här mot Carvajal. Kan vi hitta in den i mitten? Fan, vi får inte in bollen ju. Alltså, jag har inte gjort någonting med Harry Kane i den här matchen i princip. Men det är samma sak med Dzeko. Det är liksom två stora spelare som är svåra att hantera på FIFA, enligt mig. Eller det tar tid att komma igång med de spelarna. Det är mycket enklare, men liksom, ni vet ju Ronaldo. Han är bara snabb. Han kan man bara springa med liksom. Men sådana lite mer tyngre spelare är ju svårare att hitta dem här, tycker jag. Och kolla där, det där är vackert. Och där har vi 2-1. Det är ett tråkigt mål. Ett fult mål. Men vi gör även mål. Vi gör ändå mål. Fan vad gött. Neymar som tar den in i mitten. Släpper vidare för Harry Kane. Så får två gånger av och skjuter. Där. Där har vi Harry Kane. Han kan skjuta. Matchen är över. Vi vinner med 2-1. Och min analys av det här laget är att Harry Kane, om man lär sig spela med honom, så tror jag han är
ett odjur, ett riktigt odjur som är sjukt farligt. Han får ändå 8,0 betyg. Dybala var bäst, han var också bäst som jag kände det. Neymar hittade med han också lite mer, kom in, vika in, skjuta. Jag gjorde det någon gång, blev lite svårt att hitta med honom också, men det kommer med honom också. Offensivt, sjukt, sjukt starkt. Om man får ett läge, då är det mål i princip. Ni får det riktigt bra, jag hoppas ni gillar den här videon. Glöm inte att rösta nu på vilket karriärläge vi ska köra. Gilla den här videon så får ni ha det riktigt gött. Jag sprider kärlek, jag vill att ni ska göra det också. Karriärläge, vi ska bygga upp något tillsammans. Skriv också om vi ska köra detta med någon annan youtuber eller något annat lag. Så får ni ha det riktigt bra, jag älskar allihopa. Åh, hejdå.